Varmt välkommen till Framgångspodden, Joakim Lamotte. Tack så mycket. Du, kul att ha dig här. Jättemycket fina tatueringar på dig. Du är nog den första gästen som jag ser på en arm har två rosor. Jaså? Det är inte för att jag är sosse. Nej, men det, jag tycker... Simone där och så Olivia där. Ja, men vad står den andra rosen för? Har du bara en så här random ros? Ja, det ros? Är... Växt upp, eller? Ja, ett kort med, ja, men jag gillar... Det är snyggt med rosor som tatueringar. Du kanske skulle döpa om dig till Pärleros. Ja, om du gillar rosor så mycket. Joakim Pärleros. Mm. Joakim von Anka Pärleros. Tänk vad du skulle få stå ut med. Då kommer ju folk tro att jag har släkt med dig. Ja. Då får du flytta från Stockholm. Ja. Det har varit lite, inte så här supermycket, men en del. Som har skrivit. Det kanske var 10% som har skrivit. Så här, att, varför, att jag inte ska med dig i podden. Men var har du skrivit att jag ska vara med då? Nej, men jag skriver på min Insta-story och frågar om frågor. Ja, okej. Okay. Och sen pratat med lite folk i framgångsteamet. Och lite så. Ja, ja. Nej, men så är det ju. Och, varför tror du det? Varför tror du att folk inte vill att du ska vara med i... För det finns väldigt många som inte gillar mig i Sverige. Och så kan det ju vara. Men problemet i Sverige idag är att man vill inte att sådana man inte gillar ska få höras och synas. Och man är väldigt rädd för att ta debatten. Jag är ju tvärtom, jag tycker man ska ta debatten även med sådana som man tycker annorlunda. Men det finns en falang som vill tysta mig och som helst skulle se att jag försvann från jordens yta och aldrig mer gjorde ett reportage med det hela mitt liv. Och det beror väl på att jag har rört upp mycket känslor genom åren. Jag har tagit i frågor som varit känsliga att ta i och jag har dratt fram saker i ljuset som folk gärna vill inte ska pratas om. Och jag har haft min beskärda del av konflikter med andra människor. Så vilka är det som inte gillar dig? Om du skulle försöka förklara vilka det är. Inte med namn och bild. Inte live. Ja, nej, men jag skulle nog säga så som det är idag så är det nog en hel del vänstermänniskor som inte gillar mig. De upplever att jag kanske har en högeragenda. Jag var ute och föreläste på skolor rätt länge för... Ja, framförallt killar om kvinnosyn och sexuella trakasserier och hur man ska bete sig mot varandra. Och jag fick sluta med det för att det var så... Alltid på varje skola jag kom till så var det någon förälder eller någon politiker som hade hört av sig och sagt att ni kan inte ta in honom, han är kvinnofientlig, han är antifeminist och allt vad det kunde vara då. Så det slutade med att jag la ner det till slut för det var inte hållbart. Jag orkade inte ta den fighten varje gång jag skulle gå till en skola. Det var då, på den tiden så handlade det om att vissa tyckte att jag tog för mycket plats i en debatt som bara kvinnor skulle få uttala sig om. De kunde inte förstå att jag var där för att prata med killar mest då. Och de kunde inte heller förstå att de här killarna kanske lyssnade på mig på ett sätt som de kanske inte lyssnade på någon som kom från RFSL och pratade på ett helt annat sätt. Utan jag nådde fram till de här killarna tyckte jag och skolorna tyckte också det. För de bjöd ju in mig gång på gång och jag kom tillbaka, men... Jag fick sluta med det. Sen var det en skola här om året, förra året som bjöd in mig i Göteborg. Då var det bara där jag skulle få, lite som nu, jag skulle få prata om varför jag gör det jag gör och hur min karriär har sett ut och sådär. Och det handlar inte om att några politiska ställningstagen eller någon debatt överhuvudtaget. Utan de bjöd in olika människor och så var jag där och pratade. Och det blev ett jävla liv och det var liksom en... friskola och högsta ledningen gick ut och tog avstånd från mig och det var jäklar fruktansvärt då hur man kunde bjuda in en sån person som mig och den rektorn som hade bjudit in mig, han fick ett sånt helvete och jag vet inte ens om han är kvar idag. Och så då, vad sa folk då? När jag var på plats så var det liksom stående ovationer och det var liksom blommor och allt möjligt och elever var jätteglada och kom och tog selfies och lärare kom och tog selfies och sånt. Men sen var det då folk då som på nätet som har sett att jag varit där och kontakta ledningen på skolan som blev nervös och så sket de på sig och så blir liksom, och då känner de sig tvungna att gå ut och ta avstånd från mig. Och då blev det nästan lite krig mellan mig och den här skolan. Och då lyckades jag ju gräva fram att de hade en rektor som var dömd för köp, alltså han hade köpt prostituerade, han hade köpt trafficking-tjejer i Malmö. Och ändå satt kvar som rektor på en av deras skolor trots att ledningen visste om detta. Lyckades jag gräva fram då. Så de gick alltså ut och tog avstånd från mig. Men de hade förtroende för den här rektorn som hade köpt
tjejer, sexuella tjänster av trafficking-tjejer i Malmö. Så de fick ju rätt mycket att krishantera i den här skolan. Nej, jäkligt. Vi ska hoppa in på massa av de här grejerna sen, känner jag. På ditt liv. Men jag tycker att det är också till de personerna, det är några, alltså jättemånga har ju skrivit att det är intressant och många vill ju höra din historia. Och jag tror ju på att oavsett vem man är, nu har jag kört runt 400 intervjuer och jag själv är inte dömande. Jag tror att det finns något gott att lära sig av mig och av alla människor som finns. Så att, men hur som helst, för jag måste börja fråga dig, jag såg på din arm att du inte kan böja handen. Ja, så är det. Högerhanden kan jag bara vrida lite grann så där. Vänsterarmen kan jag böja helt och hållet. Det beror på, jag har ju tränat kampsport hela mitt liv. Och jag tävlade väldigt mycket i judo förr. Och jag tror det var i SM 1998. En jävligt viktig match. Så åkte jag på en, det kallas ju armbar nu för tiden i MMA. Att man drar ut armen och försöker bryta av den längs med den leden där, armbågsleden. Och jag hamnar i sånt grepp. Och jag kände, fan jag måste ta mig, jag vägrar förlora. Jag bryter hellre av armen än att förlora. Och jag försökte. Vidrig människa att möta, by the way. Och så jag låg där och han slet och försökte komma loss och helt plötsligt bara smäller det till. Och domaren bryter matchen. Och den gick av här i armbågsleden här. Så armen bröt av? Ja, det var inte så att den hängde, men det var en fruktansvärd smärta. Ja, okay. Och därför kan jag inte vrida den armen mer. Så. Nej. Det var hårda bud. Minnen från armén. Det gör att jag har svårt att, jag tränar ju thaiboxning idag. Det gör att jag har svårt att slå uppercuts med högern, för jag kan inte vrida in den så. Den kan ju vrida in så. Ibland är det svårt att göra det med. Hoppas det går bra ändå för dig. Ja, ja, jag har bra vänster, den räcker. Det funkar. Du, jag läste för ett tag sedan. Jag måste bara gå in och prata om hur den grejen känns. Men jag såg att du hade en dödsannons. Det här är första gången jag också sitter med en person som har haft en dödsannons ute och inte varit död. Mm. Jag är för sig... Ja. Det var en jävligt obehaglig grej som hände. Helt plötsligt så får jag reda på att en begravningsbyrå har utannonserat min begravning. Det ligger på deras hemsida en begravningsannons där folk kan gå in och anmäla sig till min begravning. Det står var begravningen ska ske och vilken tid, och man kan beställa blommor och det, du vet, det är allt möjligt. Och jag tänkte, vad i helvete? Och jag får ju gå ut. Jag tänker att tänk om mina släktingar börjar få se detta och mina vänner, det kommer ju bli fruktansvärt då. Så jag gick ut så snabbt som möjligt och dementerade att jag inte var död. Och så kontaktade jag då begravningsbyrån och sådär. Men alltså det, och de fick ju ta bort den då givetvis. Och det är ett sätt som folk terroriserar mig på. Jag och min familj terroriseras på många olika mer eller mindre kreativa sätt varje vecka. Och jag vill inte riktigt gå in och berätta på exakt hur människor gör, för jag vill inte ge folk idéer. Men det är lite det jag får leva med. Förutom alla då konkreta dödshot om att jag ska skjutas och att min fru ska våldtas och mina barn ska slaktas och allt sånt där. Så är det varje vecka när folk försöker sig på någon slags psykisk terror på olika sätt. På olika kreativa sätt. Och det här med begravningsannonsen var väl ett sånt sätt då att försöka få mig ur balans. Vad har varit värsta då? Som du själv har varit så här, oj, jag kanske ska lägga ner allting nu för att nu börjar gå för långt. Nej, men du vet, när man har hundpatruller från polisen hemma som letar bomber i din trädgård medan barnen liksom sitter inlåsta i tv-rummet och inte ska få reda på någonting, då undrar man ju vad fan, om det är värt det. Och det har ju varit ofta som polisen har fått komma hem till oss och ja, på olika sätt, men det är mycket hot, det är dödshot och det är trakasserier på olika sätt. Folk har... Jag ska säga samtidigt så är det jävligt mycket positiv respons. Och om jag är ute på stan i Göteborg
99% av alla som kommer fram är positiva och ja, klappar en på axeln och säger fan vad bra jobb du gör och sådär. Men sen är det alltid de som kommer fram och ska jävlas, och jag har blivit påhoppad flera gånger när jag har varit ute i olika offentliga miljöer. Både fysiskt och verbalt. Och det är segt att ha det, behöva tänka på det hela tiden. Att ha det runt sig, att ha det i bakhuvudet. Ibland är det så här att när jag går på stan så är jag orolig om det ska komma upp någon bakom mig och ge sig på mig. Det är folk som har kommit fram och smällt till mig på krogen i ansiktet till exempel. Jag har, de senaste 2 åren har det väl skett vid ett par tillfällen att folk har försökt ge sig på mig fysiskt i en mellanstor svensk stad. En kväll när jag var på väg till hotellet så var det 2 killar som flög på mig. Det gav mig en smäll rakt i ansiktet så jag flög i backen. Som tur var så har jag den här kampsportsbakgrunden så jag kan freda mig. Så det löste sig ändå. Och sen var det en gång... När man lever de idag? Jag tror de andades när jag gick därifrån. Men det är jävligt obehagligt och jag hatar att behöva bli inblandad i sånt där. Jag tycker det är fruktansvärt. Det var förra året så var jag ute på med några kompisar på ett utställ i Göteborg. Direkt när jag kommer in på stället ser jag att det är en kille som liksom får ögonen på mig. Och... börjar förfölja mig och så kommer han fram till mig och säger du är det största svinet som går på den här jorden, säger han. Jag är stolt vänsterpartist, jag hatar sådana svin som dig, din äckliga jävla fitta. Och så håller han på. Och jag försöker vara trevlig och säger men fan, jag kan bjuda dig på en öl så kan vi prata om det och allt sånt, säger jag. Men han är så jävla otrevlig så jag går därifrån och så ställer jag mig i baren. Och då kommer han efter och fortsätter sen när jag och mina kompisar står där. Och liksom, ja... jävla fitta, jävla hora, ett svin och allt vad det nu är. Jag tänker, dum, så här, ibland kan jag inte hålla mig. Liksom. Ibland får jag säga Tourette, så jag säger saker som jag inte behöver säga. Så tänker jag, jag ska skoja lite med honom. Och så säger jag, vet du hur man svälter ihjäl en vänsterpartist? Säger jag. Och då? Man gömmer A-kasseblanketterna under arbetskläderna, säger jag. Och då smäller det. Då får jag en klocka rakt i ansiktet. Och ja, det löste sig också. Lever han idag? Jag vill inte gå in på detaljer. Men det var inte så jävla smart gjort av honom. Men jag hatar att hamna i sådana situationer. Jag hade en period på gymnasiet. Och kanske upp tills jag var 20. Liksom, när jag ofta hamnade i tjafs och sånt när jag var ute. För att jag kunde inte backa. Du vet när killar... Alltså när man är ung... Det är så jävla mycket testosteron på krogen och man kan knappt titta på någon utan att någon börjar tjafsa. Och så blir det blir ju tjafs ibland så här och så. Jag kan inte hålla mig utan jag var alltid tvungen att fälla de här sarkastiska kommentarerna eller säga något så här tillbaks trots att jag liksom bara, är man smart så bara går man ju därifrån. Vilket gjorde att jag hamnade i en hel del bråk när jag var yngre. Och det blev ett tag så blir det en lite ond spiral och det blev en del slagsmål på krogen och jag kunde knappt gå ut utan att det var någon som ville fightas med mig. Och det slutade med en gång att jag faktiskt hamnade i rättegång. Det var en vakt som hade börjat... Ja, jag kom i liksom dispyt med en vakt på ett uteställe där jag bodde. Och detta var en sån riktig steroidvakt. Och jag sa någon sån här kommentar som han, någon sån här smart kommentar som han inte kunde tåla. Och han flög på mig. Alltså det låter ju som ditt Tourette's är ingen bra för dig. Nej, precis. Och det är liksom, jag testar gränser. Och jag har blivit bättre på det. Men han flög på mig i alla fall. Och det liksom blev liksom en fight, du vet, inne på det här stället. Mellan mig och honom och hans vaktkollegor kom och liksom till slut buntade ihop mig och körde iväg mig där. Men alltså du när jag hör på det nu. Och så blev det rättegång av det. Och jag blev anmäld för våld mot tjänsteman och sådär. Men jag friades för att det var så mycket vittnen som uppgav att det var självförsvar. För han hade dratt de första smällarna. Så jag friades då för att jag egentligen bara fredade mig själv. Men då tyckte jag det var så jävla obehagligt att vara med om detta. Då bestämde jag mig för nu i fortsättningen ska jag alltid
bara backa undan om folk tjafsar. Jag ska aldrig mer ta de där grejerna. Det är inte värt det. Så efter det så lyckades jag liksom bara liksom, så fort det blev någon tjafs eller bråk eller sådär, så bara, tack men nej tack, jag backar undan här och så får du göra vad du vill. Och det var väldigt skönt att göra det, för jag hatade liksom att vakna upp dagen efter och veta att man har varit i ett slagsmål, man hade någon blåtira eller någon så blod på knogarna eller då, och det var, jag hade sån jävla ångest över det. Detta var ju väl på gymnasiet då. Och så har det hänt nu de senaste 2 åren vid 2 tillfällen att folk har flygit på mig på krogen eller i offentliga miljöer på grund av det jobb jag gör. Och jag kände, vad fan, det här hade jag lagt, det var 25 år sedan jag hamnade i tjafs med folk på krogen. Det är ingenting jag ska göra som i 40-årsåldern. Det är, alltså, liksom att behöva ens tänka sådana tankar att folk ska flyga på en när man är ute. Jag tycker det är svinjobbigt. Men alla de här som flyger på dig och de som kastar glåpord på dig och det, varför tror du att de gör det? Ja, du. Eller du vet ju, du är ju, alltså du har ju koll. Vad är det folk stör sig så himla mycket på dig på? Ja, det är väl många olika saker. En del tycker ju att jag är rasist till exempel. För att jag tog ju sådana frågor som inga andra journalister gjorde för några år sedan, men som de flesta tidningar och så skriver om nu. När du var på Debatt eller? Nej, men jag var ju på Uppdrag granskning då och jag jobbade ju mellan 10-15 år på SVT. Vi kan ju börja så här, vi skulle kunna dra tillbaka dit till hur du kom till Uppdrag granskning, och då var det 2004. Första gången var nog 2003 som jag var där, tror jag. 2003? Mm. Och då så ringde du upp Hannes Råstam? Ja, som numera inte lever tyvärr. En av Sveriges bästa journalister genom tiderna. Som var redaktionschef på Uppdrag granskning då. Då hade du ingen erfarenhet av journalistik eller ingenting alls? Nej, jag hade gjort lite praktik på UR i Stockholm. Men jag hade en bra idé och mitt mål var att komma in och få jobba på Uppdrag granskning. För det var, jag ville jobba med granskande journalistik, jag ville granska maktmissbruk och sätta fingret på missförhållanden i samhället. Och så hade jag en idé och så ringde jag då Hannes Råstam som befann sig i Göteborg på redaktionen där. Och berättade, jag har den här idén. Jag tror man skulle kunna göra så här, man skulle kunna ha med detta och så tror jag det skulle kunna bli ett bra reportage för Uppdrag granskning. Det var alltså varför knark säljs till unga på nätet? Ja, precis. Det var precis när, nu har det gjorts massa sådana reportage, men det var precis då när folk började sälja olagliga droger till folk på nätet och ungdomar dog kors och tvärs av de här grejerna för de hade ingen aning vad de stoppade i sig. Och jag hade gjort research på det, jag hade lite case jag kunde intervjua. Så jag kom ner och hade ett möte med honom och det slutade med till min förvåning. Han sa, du får göra detta. Och jag tror aldrig det någonsin har hänt att någon helt orutinerad kommer in och får göra reportage för Uppdrag granskning. Så jag gjorde det. Och sen efter jag hade gjort det reportaget, då sökte jag in till Journalisthögskolan. Och så kom jag till Journalisthögskolan och hade jobbat på Uppdrag granskning. Jag hade gått pluggat media och kommunikation i Halmstad tidigare. Och sen gick jag från det korta journalistprogrammet på JMG i Göteborg. Korta? Ja, då fanns det korta och långa. Men i och med att jag hade en utbildning... Bra och dålig? Nej, bra journalist. Den långa var väl för de som inte hade någon utbildning i grunden. Jag hade ju redan en filkand från Halmstad och högskolan. Så jag gick korta journalistprogrammet och så läste jag en termin tv-reportage, tv-kunskapen och sånt där. Mm. Väldigt orädd. Har du varit det sen du var liten också? Jag vet inte, folk säger att jag är orädd och det... Fast du är ju väldigt orädd. Du gör ju, det går ju totalt emot vad säkert många runt omkring dig vill att du ska göra, och om du får för någonting så gör du det, och det är klart att du är, att man är rädd, men du gör ändå, du hoppar ändå in i rädslan. Ja, men jag
Jag tror att jag trivs med att utsätta mig själv för svårigheter eller sätta mig själv inför situationer som jag inte vet när jag kommer bemästra eller inte. Och det är en utmaning i livet och det ger en lite kickar. Samtidigt som det är läskigt och lite jobbigt. Och, men jag tror ju det att man måste, för att kunna gå vidare ibland så måste man bränna lite broar. För då har man inget val, då måste man gå vidare till nästa bro. Så var det ju till exempel när jag valde att göra det jag gör idag. Jag sa ju upp min trygghet på SVT. Och började ta ställning. Jag började debattera på nätet och stack ut kors och tvärs. Och när jag gjorde det så visste jag att jag kommer aldrig kunna komma tillbaka till SVT. Jag har bränt den bron nu. Men då tänkte jag så här att det är bra att jag har bränt den bron. För nu har jag inget annat val än att fortsätta göra något annat. Då måste jag se till att överleva på något annat sätt. Då är det egentligen likadant när jag såg upp med mig som på Göteborgsposten. Jag var ju stående kolumnister. Men så valde jag ju en dag att jag tyckte de inte behandlade mig schysst. Då valde jag bara helt sonika att säga att jag kommer aldrig mer skriva för er. Vad gjorde de då? Det fanns personer där som inte ville att mina kröniker skulle publiceras. Och vi hade lite olika avtal så när de skulle komma ut. Och det, varje gång mina kröniker skulle komma ut så fick jag ringa och säga till folk där, nu måste ni publicera. Alla andras krönikor publicerades, men mina publicerades inte på nätet. De kom i papperstidningen. Men mina publicerades inte förrän jag hade ringt eller mejlat eller sagt till dem att nu måste ni publicera mina grejer. Och till slut så tröttnade jag på det, så sa jag, nu skiter jag i det här, nu får ni klara utan mig. Och när jag gör det så vet jag att nu har jag bränt den bron också. Nu måste jag klara mig på att göra något annat. Och när man har bränner sina broar bakåt, då måste man helt enkelt bli kreativ, då måste man hitta nya lösningar. Och det är ett sätt att, för mig kanske att inte bli bekväm med det jag gör. För de flesta är ju det den tryggheten man har. Man är jävligt rädd för att bränna broar. Och det är väl jag också, men jag är väl kanske lite mer dumdristig än andra då. Men det att jag har gjort det har ju även resulterat i att jag är den jag är idag. Att jag har kunnat göra vissa saker som jag anser har varit viktiga och som är bra. Och jag har fått stor respons på väldigt mycket av det jag gör. Och jag har fått en stor plattform och jag lever på det arbete som jag gör idag. Många som undrar vad du tjänar. Ja. Hur såg 2019 ut? Vad sa du? Hur såg 2019 ut? Årsbokslutet borde väl... Ja, nej, jag är inte så speciellt intresserad av att prata om min ekonomi. Det är en av de vanligaste saker folk googlar på. Ja, och det stör mig något så fruktansvärt. För om du har andra journalister där så frågar du aldrig vad de tjänar. Men helt plötsligt ska man hoppa på mig för att jag tjänar pengar på det jag gör. Och jag märker ju också att gamla journalistkollegor är så avundsjuka på det. Att jag lyckas överleva som swish-journalist. Det var ingen som trodde det. Folk skrattade åt mig i början. Och nu alltså det är ibland folk från public service som hör av sig till mig och undrar hur gör man för att bli swish-journalist. Men det är så konstigt. Alla andra som jobbar får tjäna pengar. Men när jag jobbar så ska jag göra det gratis, tycker vissa. Du får också mycket hat, du får väldigt mycket kärlek. Men det är ju väldigt många som liksom tycker illa om dig. Och hur känns det att gråter du ofta? Har du sömnproblem? Mår du, för du är också bara, även fast du är en hårdnaggad, så är du ju fortfarande liksom en person. En person med känslor som också kanske gillar att hänga med din familj och ha ett lugn. Ja, precis. Nej, men min familj är det absolut viktigaste jag har. Min fru och mina fantastiska döttrar, det är ju det absolut viktigaste i mitt liv. Och du frågar om jag har sömnproblem. Jag fick ju det ibland när det blir väldigt mycket runt mig. Det har ju funnits tillfällen när jag är i svensk samhällsdebatts epicentrum. Och jag vaknar varje morgon. Jag kan ha 500 nya meddelanden i inkorgen. Och när folk tycker att jag är en jävla idiot. Och så skrivs det debattartiklar till höger och vänster. Och ledartexter om mig. Och
Och jag kände att jag måste svara på allting. Och det kulminerade lite nu efter att jag hade varit då i... Jag var ju i Kronogården i Trollhättan när det brakade loss. Som säkert de flesta känner till nu för tiden. Berätta vad som hände. Gå in på detalj. Lite så här, vad var det som hände att du åkte dit och varför? Så berätta för början för de som inte har en aning om varför. Eller bara sett det flödet men inte riktigt hajat. En del av mitt arbete går ut på att åka runt till ställen i Sverige och göra livesända reportage. Där jag intervjuar människor på plats. Där det hänt saker. Där folk säger att de har saker och, som de vill berätta om. Och nu hade det varit flera dagar i rad bilbränder och upplopp i stadsdelen Kronogården i Trollhättan. Och jag har varit där flera gånger tidigare och gjort olika typer av reportage. Så jag är lite... Folk har koll på mig i Trollhättan. Och jag har varit hotad när jag varit där tidigare också. Men jag bestämde mig för att jag skulle åka dit och göra ett sånt live-reportage som jag brukar göra. Ja, då annonserar jag ut på Facebook innan. Nu kommer jag vara där vid den tiden och vill ni prata med mig om er situation eller vad det nu är så kan ni komma dit så får ni vara med och bli intervjuade. Och jag hade kontakt. Jag har källor i Kronogården som jag pratar med och jag har även kontakt med poliser från Trollhättan. Som säger att det är en stor hotbild mot dig där. Det är inte bra att åka dit. Och jag fick en del hot innan. Och jag vet vad det är för klientel som finns där. Det är grovt, tungt kriminella som styr det området. Och som de vill absolut inte att jag ska komma dit. För det stör deras verksamhet. Men jag tänker, vad fan, de ska inte kunna stoppa mig. Jag åker dit oavsett. Men samtidigt har jag en jävligt dålig känsla i magen av detta. Så jag skriver faktiskt en tidsinställt inlägg på Facebook. Ifall jag får så riktigt dålig känsla. Ett sånt där inlägg som ska publiceras ifall jag inte kommer tillbaka därifrån. Ifall du skulle dö. Ja, det var den känslan jag hade. Och här är ju bara min första fråga. Du med två döttrar och en familj. Mm. Skulle du då vilja att de växte upp utan pappa för att du skulle åka ut till och göra ett nyhetsreportage? Nej. Någon livesändning. Alltså, skulle du tycka att det var ansvarsfullt mot dem? Nej. Jag hoppades givetvis att det inte skulle gå så långt. Men jag tycker att vi har en sån utveckling i vissa områden som journalister i Sverige misslyckas med att granska och skildra. Och yttrandefrihet och fri journalistik är det viktigaste vi har i en demokrati. Och om de här personerna kan stoppa mig från att göra mitt arbete, då är det en farlig utveckling. Så jag bestämde mig för att åka dit i alla fall. Men det var också extremt provocerande. Alltså du visste ju att det skulle bli stridigheter när du åkte dit. Ja, jag förstod det när jag körde in bilen i Trollhättan. Och då ser jag liksom hela torget där det är fullt med olika grupperingar med gäng. Det är rätt mörkt ute. Och jag sitter där i bilen och börjar få igång min utrustning. Och då funderar jag på, ska jag avbryta det här eller inte? Jag ser också att det finns några poliser på plats. Men så har jag det där i mig att, nej, de ska fan inte få vinna över mig. De ska inte få tysta mig. Det går inte. Så jag sätter på livesändningen så går jag ut ur bilen och kör igång. Och det blir ju ganska snabbt kaos. Folk börjar kasta bangers på mig, de försöker stjäla min utrustning och det är några stackars poliser på plats som inte kan göra speciellt mycket. Vad är en banger för någonting? Sån här knallskott. Mm-hmm. Man skrämmer hästar och sånt med på demonstrationer och kastar på fotbollsmatcher och sånt där för att jävlas. Det smäller svinhögt och jag tog ju kanske 2 veckor innan jag fick tillbaka hörseln efter det där. Och de samlas runt mig, de hotar mig på olika sätt. Vi kan göra så här, vi lyssnar på ett litet klipp därifrån. En film var inte med din horne! Film var inte med din mamma! Jag vill inte bli filmad! Släpp in! Rör alltså min kamera! Rör! Och fan! Rör! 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 Rör!
Hade inte kommit härifrån så hade jag legat där, förstår du? Gud, vad rädd jag är! Varför kommer du hit? Varför kommer du hit om du är så jävla rädd? Nej, vad vill jag säga till dig? De här vågar... Du ska prata med mig då. Men jag vill inte prata med dig! De här vill inte prata med dig! Jag minns... Minst sagt hetsigt. Ja, det klipper du så här. Ja, det var en hetsstämning. Mm. Så du kom in dit. Och det slutade med att framför ögonen på polisen så lyckades de här personerna stjäla min utrustning. De lyckades råna mig mitt framför ögonen på polisen. Och de fick in några smällar på mig. Och ja, de sköt ju raketer och allt möjligt mot polisen också. Och detta blir ju jättestort. Och sen till slut efter några dagar så kom det upp i vanlig media också. Traditionell media gör ju allt för att försöka rapportera så lite som möjligt om det jag gör. Men till slut var ju traditionell media tvungen att hänga på också för att det blev så en stor debatt om detta i sociala medier. Och några månader senare så bestämde sig SVT med anledning av detta att göra en debatt i Kronogården i Trollhättan. En direktsänd debatt där jag ska vara med. Och då backar Trollhättan stad ur och säger SVT får inte göra den här debatten i Kronogården. Vilket resulterar i att jag blir förbannad på nytt och känner vad fan, nu lyckas de till och med tysta SVT. Ska inte SVT kunna komma dit och göra en debatt om ska vi ha områden i Sverige där Sveriges Television inte ens kan åka och göra reportage eller göra debatter? För att man inte kan då garantera tryggheten, vad fan är detta? Och då lägger jag ut på Facebook igen. Jag ville inte tillbaka till Kronogården. Jag var rätt skakad efter detta. Jag mådde rätt dåligt över det som hade hänt. Och jag var egentligen glad att allting var över. Trodde jag. Men så känner jag bara det att nej, men det kan inte vara så att vi ska ha områden i Sverige där journalister inte kan verka. Det går inte. Alltså, det är ett hot mot demokratin ifall det är så. Så då lägger jag ut på Facebook att okej. Nu har Trollhättans kommun hindrat SVT från att sända från Kronogården, men de kan inte hindra mig. Därför kommer jag åka dit istället vid den tiden och göra en livesändning. Och då blir det ju ett jävla pådrag. Jag har aldrig sett så mycket polisbevakning på något ställe nästan jag varit på. Det var när jag och polisen kontaktade ju mig också. Jag har ju kontakt med många poliser i Trollhättan. Några sa att ja, men ska du åka hit så får du ha skyddsväst på dig. Och jag hade ju införskaffat en skyddsväst då, så jag tog på mig den. Men så kontaktade de mig även från polisens personskyddsgrupp. Och sa att hotbilden mot dig i Trollhättan är så stor så du kan inte åka in där. Vi måste åka med dig i så fall. Så det slutade att jag hade med mig ett par poliser från polisens personskyddsgrupp. När jag åkte in där. Och det var helt surrealistiskt. Det var helikoptrar, det var ridande poliser, det var kravallutrustad polis, det var piketen som var där. Och givetvis då när det är så mycket poliser, då vågar ju inte de här killarna sig fram. Är de i underläge så backar de, då håller de sig hemma. De slår ju till när de vet att de kan vinna. Så jag gick in där och gjorde bara en snabb livesändning och berättade, jag står här för att markera att det ska inte finnas några områden i Sverige där journalister inte kan verka. Och sen åkte jag till SVT:s debattsändning som var i en annan del av Trollhättan. Med skyddsvästen. Då åkte jag dit då med de här personerna från polisens skyddsgrupp. Gick rakt in i studion, tog av mig jackan och hade skyddsvästen på mig. Jag var så uppe i varv. Och då ska man veta det att när jag stod där, jag hade haft dödsångest i flera dagar. För jag var... Jag visste att jag vet att det finns personer i Kronogården som om de fick möjlighet så skulle de slå ihjäl mig eller skjuta mig eller kniva mig till döds. Det vet jag. Så när jag la ut det där Facebook-inlägget att nu åker jag till Trollhättan, till Kronogården och ställer mig där. Då var jag så jag darrade efteråt. För jag upplevde sån dödsångest och då hade jag levt med en ganska stor psykisk press sen förra gången jag var där. Och jag gjorde den livesändningen, åkte till debattstudion och stod där och debatterade i livesänd tv. Och sen drog jag hem
och så blev utbrött och en ny debatt om mig. Och då var jag åter då i svensk debatts epicentrum under ganska många dagar. Ångrar du att du hade på dig skyddsväst? För det är en väldigt stor grej på det, ja. I SVT. Ja, egentligen så skiter jag i det. Det blev som det blev, helt enkelt. Det var inte så att det var nödvändigt för mig att stå i den västen där. Men då gjorde du mer det som en PR-grej. För att om jag skulle komma in naken till en debatt, då hade ju det blivit så här. Jag behövde inte stå naken, för att det var ju ganska varmt. Men det blir ju samma sak här. Alltså att stå med en skottsäker väst på sig i SVT debatt. Alltså, det rör runt vem som helst som skulle göra det. Samtidigt var ju den lokalen fylld med människor från Kronogården som SVT inte hade någon koll på överhuvudtaget. Fast du var väl egentligen inte orolig för ditt liv när du stod där? Nej, men jag hade haft dödsångest i flera dagar. Jag tänkte, var en jävligt stressad människa. Jag var svinstressad människa. Jag var under jävligt stor press då. Så jag hade kunnat ta av det, men jag tänkte, skitsamma. Det är väl lika bra att folk får se då att hur det är. Och så gick jag in och körde på, sen åkte jag hem och så bröt ut en ny debatt. Och då, alltså, när man varje morgon då vaknar liksom med hundratals mejl, meddelanden och texter som folk skriver på Twitter och ja, så. Och jag är så här, jag läser det och tänker, hur fan ska jag svara på det? Hur ska jag agera? Jag försöker liksom göra kloka val. Men till slut blir det övermäktigt med allt och dessutom alla hot som är runt mig och min familj. Sen slutar man, jag kunde inte sova på nätterna. Jag kanske sov en timme varje natt. Och sen låg jag bara vaken och tänkte och funderade eller satt vid datorn. Och så kontaktade jag läkare och sa, jag måste få sömntabletter så jag kan sova, för det går fan inte längre. Och då sa den här läkaren att han visste ju vem jag var. Han sa att du måste bara vila, sa han. Du kan inte, det går, du måste bara liksom bara klippa allting ett tag och bara vila upp dig. No shit. Jaha. No more storms. Ja. Joakim? Ja. Han sa att jag kan skriva ut sömntabletter och sånt till dig, Jordan också, men jag tycker inte du ska ta den, jag tycker du bara ska vila ett tag nu. Och då kände jag också, vad fan, nu ska jag... Så jag tänkte att jag tar 2 veckor och bara vilar upp mig. Kopplar bort mig från sociala medier. Gick skogspromenader och andades in, du vet, så här, fin, idylliskt. Gick och tittade på naturen och du vet så, var med familjen och tränade. Började komma tillbaks liksom, började känna mig stark igen. Jag kände att tankeverksamheten började återvända till normaltillstånd och jag började kunna sova på nätterna. Och jag kände att nu kan jag nog bara komma igång. Det har gått 2-3 veckor. Nu kan jag nog komma igång lite här. Då kommer corona till Sverige. Halleluja. Ja. Precis då. Hur har det varit för dig? Nej, och då... För jag började ju med social isolering långt innan alla andra i Sverige gjorde det. Så jag var ju redan i det stadiet. Jag satt hemma eller jag gick skogspromenader. Och i och med att med de restriktionerna vi har idag så kan jag ju inte göra det. Jag kan ju inte... Corona innebar ju att jag inte kunde åka ut och göra mina livesändningar till exempel. Så det fick jag ju bara sluta med. Och jag tänkte att jag tar det här tillfället nu liksom att försöka återhämta mig ännu mer. Och komma i bättre form, psykisk form. Och reflektera lite mer över hur vill jag att framtiden ska vara. Och vad kommer jag göra om 10 år? Jag började fundera lite mer på vad vill jag med livet och hur ska jag utveckla det jag håller på med. Och det fanns till och med tankar på att kanske helt och hållet lägga ner det jag gör idag med tanke på alla hot och allt jag utsatt mig själv för. Ja, så här tänker jag ju på en sak. Att, så här, vad är det man, hur vill man se tillbaka på sitt liv? Och vad är det man... Och hur vill man att varje dag ska vara? Man vet ju heller inte hur långt livet är. Du berättade precis innan vi startade igång att du hade någon nära person som legat inne på IVA, på intensivvården. Och den personen överlevde. Mm. Men det är väldigt många som inte gör det. Nej, man vet aldrig. Och vad är det? Och det känns ju inte som, när jag hör på det du gör och allt det, så känns det ju inte som att... Alltså, du är inte den lyckligaste människa jag har träffat.
Nej, och det har ju blivit en konsekvens av det sättet jag har arbetat på. Och alltså när man är mitt i detta och det är så mycket runt den, och det känns som att man går boxningsmatch efter boxningsmatch, och så fort man har klarat av en så påbörjas någon ny boxningsmatch. Jag kände att jag tappar glädjen lite i det jag gör, för jag har egentligen alltid brunnit för journalistik. Jag brinner, jag älskar att vara ute i samhällsdebatten. Men ibland blir det övermäktigt, så jag har bestämt mig för att jag måste hitta strategier för att hantera detta. Jag bestämde mig för att jag kommer fortsätta göra det jag gör. Men jag kommer hitta strategier för att kunna göra det på ett sätt där jag även kan hitta mer glädjeämnen i livet, bli gladare och liksom vara mer lycklig. Och det handlar kanske om att mer göra punktinsatser, att jobba stenhårt perioder och sen ägna sig mer, och under lite mer längre perioder ägna sig åt familjen, eller ägna sig åt att rehabilitera sig själv. Jag tror inte jag kan hålla någon sån här slags vara på en nivå där det är liksom lite lagom hela tiden. Det tror jag inte går. Utan jag kommer försöka satsa på att köra toppar där jag liksom kör stenhårt med mina grejer. Men när de topparna ebbar ut, då kommer jag ägna mig mer åt rehabilitering och återhämta mig själv efter det. Så jag kommer absolut fortsätta göra det jag gör idag. Och ambitionen är att göra det med mer kraft framöver än vad jag gjort tidigare. Men kanske göra lite mer punktinsatser. Och det sättet jag jobbar på, det funkar inte om man är ute för mycket hela tiden heller. Om man hela tiden är ute och skriver saker, och alltså, så mycket har inte folk, alltså influencers eller journalister eller vad det nu är, eller YouTubers. De som bombarderar sin publik med inlägg eller videos eller texter, de blir ganska snart ointressanta, för då tröttnar folk på dem. Så min strategi är att istället för att göra många, många, många saker eller många inlägg eller många reportage, så försöka hitta de som får stort genomslag och göra lite mer, ja, kanske lite mer sällan. Och det är ju så att när jag väl gör vissa grejer så blir det jävligt stort genomslag. Jag gjorde ett reportage om en man som bodde i en bil i Trelleborg. Jag vet inte om du har sett det. Ja, men jag har inte sett den. Det är nog kanske inte de bästa. Jag försökte hitta den, tror jag. Mm. Det har 3,4 miljoner visningar. Det handlar om en man som nästan var 90 år och utsparkad på gatan i Trelleborg, så han bodde i sin bil. Ja, jag har hört om den. Berätta. Det var egentligen en polis i Trelleborg som kontaktade mig, som följer mig då, som sa att nu har vi en situation här i Trelleborg med en man som är helt absurd. Han bor i sin bil, han har ingenstans att bo. Han är nästan 90 år och han är inte riktigt för sina sinnens fulla bruk. Och han måste få ett boende, det går inte. Han kommer dö i den här bilen. Så jag åkte ner och så följde jag honom under en dag. Vi besökte socialkontoret och jag filmade honom i bilen. Jag filmade mig och honom i bilen. Och gjorde ett reportage på några minuter om det. Som fick enormt genomslag. Jag tror det har knappt 3,5 miljoner visningar idag. Och det resulterar ju att han har ju ett ställe att bo på idag. Han fick ett boende av kommunen. Och det är ju de tillfällena när man får en kvitto på att man kan göra skillnad med sin journalistik. Det är ju de gångerna man lever för. I det här tillfället så lyckades jag ge en röst åt en person som aldrig någonsin har en röst, som ingen lyssnar på. Helt plötsligt har 3,5 miljoner människor lyssnat på honom. Det går inte riktigt att ta in. Eller när jag härom året gjorde reportage om våldtäktsanmälningar som läggs på hög. Det var ju kanske en av de mest största genomslagen jag har fått också. Det var, lyckades jag gräva fram att en 12-årig tjej blivit våldtagen i Stenungsund. Och kunde visa att flera månader efter att våldtäkten skedde
så hade polisen ännu inte förhört den misstänkta våldtäktsmannen, trots att de hade hans adress, personnummer, telefonnummer, allting. Så hade de ännu inte tagit in honom för förhör ens. Och polisen jag intervjuar säger att vi har till och med treåringar som vi inte hinner utreda våldtäkter på. Och jag gjorde reportage detta, publicerade, och det fick ju också miljontals visningar. Och då åkte du hem till honom? Nej, det var inte då. Utan detta fick det sånt stort genomslag i sociala medier, så att då kunde inte mainstream media värja sig längre. Utan då följde Sveriges Radio upp det, och sen följde Sveriges Television upp det, och sen blev det överallt. Så det slutade med att Dan Eliasson och Stefan Löfven faktiskt i princip fick gå ut och be om ursäkt och lova att så här ska vi inte ha det i Sverige. Och att polisen gjorde om sitt system när det gällde våldtäktsutredningar. Och då, det hade jag lyckats då åstadkomma genom bara liksom att ringa några samtal hemifrån och spela in. Och det är också, alltså det, och det är ju de, som jag sa innan, att det är de tillfällena man lever för som journalist. När man får det genomslaget, när man lyckas åstadkomma någon slags förändring. Och det är väldigt sällan, jag tror inte det finns inte många journalister i Sverige idag som har lyckats få det genomslaget som jag har fått vid så många tillfällen. Det finns Janne Josefsson och några till. När du skickade till den här personen som hej, du känner inte mig, men jag har fått reda på vem du är och att du hotar en och sextrack. Det var en 14-årig tjej. Detta var en annan grej. Men jag kan ta den igen. Alltså, om du skickade ut meddelande också till en kille som har sextrakasserat en 14-årig tjej, och då skrev du så här: hej, du känner inte mig, men jag har fått reda på vem du är och att du hotar och sextrakasserar en 14-årig tjej på nätet. Jag ska vara tydlig mot dig. Du vet kanske inte att jag har nästan 200 000 följare på Facebook och når ut till 1 miljon svenskar varje vecka. Om du någonsin kontaktar den här tjejen eller ger dig på någon annan igen, kommer jag att åka hem till dig med videokamera och visa upp ditt ansikte för hela svenska folket. Jag kommer även att lägga ut ditt personnummer och din adress så att folk vet var du bor om det vill bjuda dig på fika. Du väljer nu själv hur du vill ha det här. Du väljer nu själv hur det här ska sluta, med vänlig hälsning Joakim Lamotte. Det var en mamma som hörde av sig, om jag minns rätt nu, och berätta vad hennes dotter råkade ut för. Då var det en man som var på efter den här 14-åriga tjejen, och de hade gjort polisanmälningar som bara lades ner på löpande band, och jag såg ju alla bevisen och allt sånt där. Men det är jävligt svårt att få personer dömda för brott som sker på nätet, och när jag såg då vad den här tjejen, vad han skrev till henne, så tänkte jag, kan jag göra något för att stoppa honom, så ska jag fan med göra det. Och då skrev jag det där meddelandet, vilket resulterade att hon aldrig mer besvärades av honom. Men det var ju väldigt provocerande då för vissa människor. Efter jag skrev det, jag la ut det sen. Jag hängde ju aldrig ut honom, för han slutade ju. Skulle du gjort det? Jag vet inte. Det är ju den där frågan som du också fått förut. Så här, ja, men jag tror inte jag skulle gjort det. Vi säger att om du hade gjort det, skrivit namn, personnummer och adress. Och sen så kommer någon av dina följare och bränner upp hans hus och han dör och hans familj dör. För det hade ju kanske varit en sån, man hade hetsat till en sån situation. Mm. Nej, han var ju förståndig nog att sluta med detta. Nej, jag hade inte lagt ut hans namn och adress. För jag var, oavsett om jag såg de här bevisen, så kunde inte jag vara 100% säker på att det var han som skickat dem. Det finns alltid en liten risk att det är någon annan som har suttit vid hans dator, även om den i det här fallet egentligen var obefintlig. Så jag hade inte gjort det. Men du skrämde skiten ur honom i alla fall. Jag skrämde skiten ur honom. Och den här flickan var glad. Mamman var glad. Men detta, nu fick jag ju en storm av folk emot mig. Och det konstigaste i den här vevan var att det var många som kallade sig för feminister. Så jag gick ut och skulle polisanmäla mig. De skulle stänga ner min Facebook-sida. Det var ett jävla liv kring det där. Och ja. Om man går tillbaka till Joakim som liten, hur var det då? Hur var barndomen? Det är många som undrar, som har skrivit också så här, att kan jag inte berätta om sin uppväxt? Ja. Jag älskar ju inte att sitta och berätta om mig själv på det sättet, men ja, jag är uppvuxen
på landet utanför en liten ort som heter bruksort som heter Lilla Edet. Och ja, men grisar och grejer eller? Nej, det hade vi inte. Nej, inte så på landet var det inte, men det var liksom en bruksort, man spelade fotboll, det fanns inte så mycket annat att göra. Spelar man, de som inte spelar fotboll var inte riktigt med i gemenskapen. Vad gjorde ni med dem då? Nej, det var inte så. Men, nej, men det var antingen, så här, antingen spelar man fotboll eller också spelar man inte fotboll. Och för att vara med egentligen i gemenskapen så var det fotboll man skulle hålla på med. Vi hade en klubbstuga, det som var lite som våran fritidsgård. Vi hade ju, alltså vi, på andra ställen så har man ju fritidsgårdar för ungdomarna, det hade inte vi. Vi gjorde om våran fotbollsstuga till en fritidsgård. Och det bästa var att det var ju aldrig några föräldrar där. Eller ansvariga. På vanliga fritidsgårdar är det ju föräldrar. Så där började vi väl dricka sprit rätt tidigt. Vi hängde där på helgerna och det här blev känt festställe. Så folk kom från andra ställen så var det alltid fest varenda helg. Fredag, lördag i vår fotbollsstuga. Hur gamla var ni då? Ja, det var väl på högstadiet. 14-15 typ. Ja, 13, 14, 15. Hur fick ni ta på spriten då? Ja, det fanns alltid hembränt. Kör ni potatis i strumpa och så? Eller stod... Nej, men på... när man gör hembränt, är det inte någon så här... Vad silar det genom en limpa? Ja, sådär. Exakt. Nej, men det fanns ju så mycket hembränt. Och folköl, jag kommer ihåg att vi... För att göra... Vi gjorde starköl av lättöl. Vi hällde hembränt i lättöl för att det skulle bli starköl. Det smakar ju piss alltså. Rått gift. Ja, men jag kommer ihåg just den här att folk hade ingen koll. De vuxna hade ingen koll. Jag har ju kompisar som började kröka när de gick på mellanstadiet till femman, sexan. Ja, det var helt... Det är ju sorgligt. Det var sinnessjuka fester. Ja, jag har kompisar som liksom verkligen bara krökade varje helg när de gick i femman, sexan. Och så var det alltid tjafs och alltid bråk och det var mycket konstiga saker som hände. Men så där hängde man runt. Och gjorde så... ni mycket inbrott och så? Eller? Typ gick in och snodde mikro och sånt? Eller? Nej, jag kommer ihåg att det var en fest och sen bekant vars hus var lite skraltigt. Det var ett väldigt gammalt hus. Renoveringsobjekt? Ja. Och det var en period som, jag var inte sån för jag tyckte det var inte min grej, men det var en period som folk alltid skulle förstöra saker på fester hos folk. De pissade i föräldrarnas gummistövlar eller snodde all mat och de körde så här Gameboys, körde de i mikron tills det började brinna. Och... Gameboys i mikron, den har jag inte hört talas om. Nej. För det är ju, är det bara sina egna Gameboys då? Eller måste nej, de som hade hemmafester. Ja, och vad hände då? Började det blixtra? Ja, då sprakade det och så gick det sönder. Mm. Och så var den personen som bodde i det gamla huset och var uppe på hans övervåning. Och så hade lite musik och så började vi hoppa och märkte att taket svikta som fan. Så vi hoppa till slut så rasade hela taket. Det är sant. Det där var en ny nivå. Ja men det var så mycket sådana konstiga saker. Ja, det var ju sjuk alltså. Mm. Nej, och sen var man mycket i Lilla Edet och hängde på hemmafester och på den tiden det var precis då det började komma mycket droger till de här små bruksorterna i Sverige. När jag gick på mellanstadiet och högstadiet då fanns det inte så mycket droger där. Det var folk som boffade bensin och sånt vill jag minnas. Men några av dem jag växte upp med blir ju sen de som var de första som tog in droger då i Lilla Edet. Och nu är det sådana problem i svenska bruksorter med droger. Det är avsaknad av poliser. Ungdomar liksom lever utan kontroll. De känner sig utanför samhället på ett sätt som ungefär som kanske personer då i våra förorter känner sig att de inte är en del av samhället. Och det skildrade jag ju i Uppdrag granskning ett år när jag åkte till Grums. Där har jag åkt förbi många gånger. Ja, och det är ju typiskt sånt ställe, lite ungefär som Lilla Edet var liksom att det blev mycket social misär. Det blev mycket droger och självmord och psykisk ohälsa. Många män som gick självmord där. Ja, det är ju lite så på de ställena att
tjejer har en tendens att flytta därifrån medan männen blir kvar. Det blir ett överskott på män och ett underskott på tjejer, och så blir det liksom sprit och knark och allmän psykisk ohälsa och inte så mycket att jobba med. Så det finns jättemycket problem i de här områdena. Och det påminner faktiskt lite om det jag sett i svenska förorter. För det är det också lite så att brudarna drar efter ett tag. Medan de här männen, alltså förortenkillarna, blir kvar. Det påminner lite om varandra. Och hur var nu när du var liten? Var du mobbad någonting? Eller var du, mobbade du folk? Eller var du bara snäll och köpte tulpanet alla? Eller vad var det för... Nej, jag kunde vara rätt... Jag kunde inte aldrig hålla käft på lektionerna. Jag var väldigt snackig. Jag ifrågasatte ofta lärarna. Jag var en sån som när alla andra satt tysta så kunde jag komma med kommentarer och ifrågasätta lärarna mycket. Och en jobbig jävel. Ja. Och jag försökte ofta vara rolig. Jag var lite klassens clown ett tag. Och, men samtidigt var jag ganska duktig i skolan. Så det var lite jobbigt för lärarna, för de ville nog ge mig lite sämre betyg. Men så skrev jag alltid bra på prov och sånt, så jag fick hyfsade betyg. Nej, och jag var inte mobbad och jag var inte mobbare heller. Jag vet att när jag började sjuan så var jag otroligt rädd för de som gick i nian. Det var, gick rykten om att man skulle bli dassad när man började på den nya skolan, att de dränkte en i toaletten. Och det var det vissa som råkade ut för, jag slapp det. Men jag vet att det var ibland så här, niorna kom och tryckte upp en mot skåpen och gav en liten örfil och höll på, du vet så. Och jag vet att jag tänkte då när jag gick i sjuan, vad skönt det ska bli när jag går i nian så jag slipper vara rädd för de här. Jag vet, det var en tjej som var så jävla jobbig mot oss. Hon hade en tjej i nian. Hon var på oss, alltså varenda rast var hon på oss, hon, mig och mina kompisar. Hon puttade på oss och hon var ju större än vad vi var. Och var jävligt taskig och betedde sig som ett svin. Och så var det någon gång, jag tänkte nu jävla ska jag hämnas på henne. Så var det snö utomhus. Så hade hon sitt skåp högt upp, så det var ventilhål där uppe. Så jag gick och hämtade massa snö, slasksnö, och tryckte ner de här ventilerna så det skulle rinna ner över hennes grejer i hennes skåp. Och precis när jag håller på med det så kommer hennes kille förbi, som är den hårdaste jävla snubben på hela skolan. Åh fy fan vad jag sprang. Men jag... Och sen, men sen blev det, var det någon lärare som hade sett allt det här, så jag fick massa skit och sen... Ja, så jag tyckte jag skulle ge igen. Så slutade det med att jag fick all skit och jag fick vara ännu mer rädd då för den här hårda killen i nian. Men, nej, men sen jag... Vad tycker du om det gamla ordspråket? Det är Jesus som sa det, att man alltid ska vända andra kinden till. Precis. Om du får en smäll så vänder andra kinden till. Ja, det kanske funkar i teorin, men jag vet inte. Nej, men det kan väl säkert vara bra. Men om alla vänder... Men någonstans tycker jag man måste sätta dit dem som slår också. Om alla vänder andra kinden till, då blir det en viss typ av människor som får bestämma i samhället. Det måste finnas någon som står upp mot dem här. Jag vet att det fanns faktiskt tillfällen på högstadiet som jag valde att stå upp några gånger för folk som blev mobbade. Det var en kille som var jätteutsatt av personer. Ja, av riktiga jävla mobbare. Och jag, i och med att jag hade lite koll på när jag förstod att jag hade hört att han hade jävligt svårt, han mådde dåligt hemma och ville inte gå till skolan och sånt. Och så vid ett tillfälle när jag såg de här killarna hålla på med honom, då fick jag nog och bara fick ett utbrott på de här snubbarna som mobbade honom. Och de var så förvånade. Jag sa att nu lägger ni ner, ni rör aldrig honom igen. Aldrig någonsin att ni bråkar eller rör den här killen, sa jag. Och jag kommer inte ihåg om det blev bråk eller om det inte blev bråk. Men jag vet att de slutade med det i alla fall för tillfället. Och lite så var det när jag föreläste på skolor. Att jag försökte få eleverna att vara den som kanske säger ifrån. För man ser så mycket och det är så jävla lätt att vända bort blicken.
när man ser att människor far illa. Och de flesta gör det, för man vill inte bli utsatt själv för mobbning eller vad det nu är. Eller om man ser någon som blir trakasserad på stan. Man är så jävla rädd för att bli utsatt själv. Men jag, det har jag lite i mig, att jag kan inte se sånt utan att säga ifrån. Och det har resulterat ibland att jag har råkat illa ut. Jag såg när jag gjorde lumpen, vet jag, ett annat sånt tillfälle. Jag var på väg hem på, skulle jag ta tåget från centralstationen i Göteborg. Det var en snubbe som stod och dunkade sin vägg, eller sin tjejs huvud in i väggen på centralstationen. Jag stod det som en ring runt honom och bara titta. Människor som bara titta. Och han stod och höll henne i håret och slog hennes huvud in i väggen. Och jag liksom släpper min bag där, bara springer fram och ropar, vad fan håller du på med? Och får jag en smäll rakt i ansiktet. Men så lyckas jag ju brotta ner honom och hålla fast honom till slut. Och så kommer väktarna och plockar den här killen. Och då stod ju massa folk runt där och tittade. Och när väktarna är klara och den här killen är bortforslad, då kommer folk fram och säger så här: ja, det var bra att du grep in, för jag skulle precis göra det. Var det många som sa. Jag hade sett att de bara stod och tittade. Och det kanske är mänskligt. Jag vet inte, att man, klart man tycker det är jobbigt att gripa in ifall någon blir utsatt, men det måste man fan göra. Man måste ha lite civilkurage. För alltså, det skulle kunna vara, tänk om det skulle kunna vara min syster eller bror eller barn som står där, då vill man att någon hjälper till. Men vi är jävligt dåliga på det i Sverige idag. Det är folk säkert i andra länder också, men jag får en känsla av att man i Sverige gärna vänder bort blicken och hellre knyter näven i fickan och så går man hem och gnäller i köksbordet istället. Vad är det för mer saker, om du hade möjlighet att förändra saker i Sverige, vad hade det varit? Vad jag skulle förändra i Sverige? Vad är för saker som du tycker är fel just nu? Ja, det finns väldigt mycket. Jag skulle vilja ha ett annat debattklimat till exempel. Där man lyssnade, alltså där man vågade lyssna mer på obekväma röster eller sådana som inte tycker som en själv. Vilka frågor är väldigt känsliga att ta upp idag då, som du tycker man ska prata mer om? Jag vet då, när jag började 2014-2015, då jag slutade ju på SVT och började gå min egen väg. För jag tyckte att man var för feg i vissa frågor. Och det hade ofta med invandring och migration att göra. Man gjorde ofta liksom hyllningsreportage, snyftreportage. Man vågade inte ta i de problemen som fanns. Och det som jag till exempel det var en debatt till exempel om ensamkommande ungdomar eller ensamkommande barn som de kallades. Men det fanns så mycket bevis för att det var inte barn, många av dem, utan det var vuxna män som ljög om sin ålder och som sattes på högstadieskolor och gymnasieskolor och ställde till en jävla massa problem. Inte alla givetvis, men det var väldigt många. Men det var ett tabu att tala om. Jag hade sett detta på många skolor jag var på. Jag har också hört en släkting till mig jobba som lärare, och vi pratade om det bara för något halvår sedan, att han jobbar som lärarvikarie, och då så är det också väldigt många där som är 5-7 år äldre än vad det är. Och det var ju tabu att tala om då, men jag hade sett det själv. Jag var ute på skolor där jag kunde möta personer som jag trodde var vuxna lärare. Och sa de, nej, de är elever. Men vänta, nu har ju fan ut att vara 10 år äldre än de andra i klassen. Vi hade sådana på klubben, alltså där jag tränar. Som jag tränade, som berättade öppet för mig att nej, men vi slänger våra pass när vi åker in i Sverige. Vi säger att vi är 25-30, vi säger att vi är 17. Och folk var så jävla godtrogna. Och om man skulle granska, om man sa något sa att det kunde vara på det här sättet, då blir man kallad rasist. Det var sån fruktansvärt tabu kring det. Varför säger de att de är 17? Vad är funktionen? För att få vara kvar i Sverige. Okej. Okay, ja, är man över 18 så är det större risk att man inte får uppehållstillstånd. Därför ljuger man, slänger man passet och ljuger om sin ålder. Och det var flera sådana saker som var uppenbart. Men som traditionella medier inte vågade ta i. För att man har sån beröringsskräck.
Och, är inte det ganska naturligt? Vi säger bara så här då, att du och jag hade kommit till Sverige och flytt från krig. Och vi verkligen vill stanna kvar. Alltså, jag hade ju själv sagt att jag var 17 om jag hade haft risk att bli liksom, skickad tillbaka. Precis, och det kanske jag också skulle gjort. Men då ska man ju ha ett samhälle som säger att vi kan inte ha det så här. Vi kan inte ha killar som är 28 år som går ihop med 16-åringar. Eller ställer till med massa problem och råna folk. Och, alltså, det var otroligt mycket som hände då. Och jag träffar själv sådana killar som sa uppe till mig att nej, men vi vill ju stanna i Sverige, så vi säger att vi är yngre än vad vi är. Men alltså, det är ju brott. Det är ju liksom, vad är det, bidragsbrott och allt möjligt. Och man kan ju inte ha en sån ordning när man går på det. För det fick sådana konsekvenser. Och sen också det här med att jag var en av dem som gick ut först nästan och ifrågasatte varför tar vi bara emot män? Det var väldigt många som kom från Afghanistan, som då var världens farligaste land för kvinnor. Men 97% av dem som vi tog emot var män. Borde vi inte se till att det är kvinnorna då som vi tar emot? Och dels så att de här männen egentligen inte hade asylskäl. Och jag tyckte att det var viktigt att rapportera om det på ett korrekt sätt. Och jag tog de där frågorna. Jag skrev flera inlägg om det också när jag hade varit på skolor. Att när tjejer hade berättat för mig att de här killarna, de här nyanlända, vi är fruktansvärt rädda för dem. Men när vi säger det till lärare och rektorer så blir vi kallade för främlingsfientliga. Det var den stämningen som var i Sverige då, man fick inte nämna det. Och då tänkte jag, är det så kommer jag skriva om det, så skriver jag det rakt ut. Och det gjorde ju liksom att då blev jag av med uppdrag. Och jag vet också att det var liksom gamla kollegor som vände sig mot mig och sådär, men jag sket i det. Och det var samma sak det här med gruppvåldtäkter, granskade jag rätt länge. Och då var ju också en faktor i det att nästan alla gruppvåldtäkter som utförs i Sverige utförs av personer med utländsk härkomst. Vad har du för källa på det? Ja, det är poliskällor, och det finns jättemånga sådana utredningar. Och det är ingenting som nu vet alla att det är så. Och Expressen och SVT har gjort reportage nu också om det. Så det är nu är det ingen hemlighet längre. Nu kan man tala om att det är så. Men när jag gick ut och sa att detta måste vi prata om. Det är problem, vi måste förstå varför det är så här. Och Brottsförebyggande rådet måste utreda hur det kan vara så här att det är så många gruppvåldtäkter som utförs av personer med utländsk härkomst. Vi måste förstå detta, annars kan vi aldrig ta tag i problemet. Och även där var ju jättetabu att prata om när jag sa det, men jag satt ju varje vecka med de här utredningarna, alltså med de här brottsutredningarna och läste dem. Men nu, flera år efter att jag gick ut och sa det, så har andra medier hakat på och gjort exakt de granskningarna som jag efterfrågade. Så, vad kommer för granskningen nu då? Ja, det har gjort, men som jag sa, det har gjorts av SVT och granskningar gjort det. Jag tror DN, Expressen, Aftonbladet. Alltså, alla har gjort de här granskningarna av överrepresentation av utländsk härkomst när det gäller våldtäkter och gruppvåldtäkter. Varför tror du att det är så då? Jag vet inte riktigt. Dels handlar det väl kanske om att han har en annan kulturell syn på saker och ting. Sen är det ju så att personer med utländsk härkomst i Sverige är ju överrepresenterade i alla typer av brott. De flesta typer av brott, utom ekonomisk brottslighet och så här, tror jag det. Och det finns ju utredningar då på Brå som talar om det. Jag tänker på bara nu, det är ju så här att om man lyssnar på det här nu, då hör man ju att, nej men, att invandrare, de och säkerligen att det är så. Jag har inte själv läst dem, men man kan säkert googla sig till det där. Och liksom se de rapporterna. Men det är ju väldigt många som kämpar mot att de ska komma in i samhället, att de ska ha det bra
och att de ska bli respekterade för dem de är. Och det är ju övervägande del sådana som är här. Så att det är viktigt att man inte bara slänger alla över en kant. Nej, precis. Och det finns ju ett problematik där att vissa inte kan hålla då två tankar i huvudet samtidigt. Men det jag efterfrågar är om man är ärlig i sin rapportering. Man kan inte stå... Det var också en sån här myt då som marknadsfördes av många traditionella medier och ledarskribenter att Sverige tjänar på invandringen, asylinvandringen. Och det fick inte heller ifrågasättas på den tiden. Och ifrågasatte man det så är man rasist. Nu är det motbevisat. Nu finns det ingen längre som går ut och säger att vi tjänar på asylinvandringen. Och jag tycker att man har haft det har varit ett ohedligt debattklimat. Och svenska journalister har inte gjort sitt jobb och de har inte varit konsekvensneutrala i sin rapportering. Det är väl egentligen det jag efterfrågar. När det gäller vissa, alltså för det är en jätteviktig faktor att ha med. Hur mycket kostar invandringen? Det var tabu att prata om. Jag tror det var Tobias Billström som sa det i Agenda någon gång att han ville prata om vad saker och ting kostade invandringen. Och då han blir nästan kölhalad. Och man måste kunna vara öppen med sånt. För det är en viktig faktor när man bestämmer vad man ska ha för migrationspolitik. Då måste man kunna prata om hur brottsligheten påverkas till exempel. Man måste kunna prata om kostnader. Det gör man på alla andra samhällsområden. Så det var en del sådana saker som jag vände mig om och skrev om på den tiden. När det fortfarande inte var accepterat att skriva om det. Och jag var väl lite inspirerad av dansk och norsk press. För i Danmark och Norge bevakar man de här frågorna på ett helt annat sätt. Har man ett helt annat öppet debattklimat. Så hade jag bott i Danmark så hade jag till exempel inte sett som en kontroversiell journalist, gissar jag. Ja, de gjorde ett nyhetslag om dig på BBC, deras podcast. Ja, precis. Det kan vi lyssna på här. Blev du själv chockad när BBC tog upp det? Nej, inte direkt. Jag vet ju att det jag gör får ofta stort genomslag även utomlands. Och det är ibland utländska journalister som ringer mig och vi gör intervjuer. Till och med Al Jazeera har velat kontakta mig och göra intervjuer, men jag har tackat nej till det. Vem är det? Det är ju Al Jazeera, är ju en arabisk nyhetsbyrå, en av världens största. Medan svensk press egentligen har gjort sitt bästa för att inte låtsas om att jag finns överhuvudtaget. Nu ska vi hoppa in på lite andra typer av frågor, lite framgångsfrågor. Ja. Och då gå in på första. Vad är en av de bästa lärdomarna som du någonsin har fått? Lärdomarna som jag någonsin har fått? Ja, jag beklagar att det är en så märklig fråga. Okej. Okay. Vad fan ska man svara på? Positiv fråga. Nej, men jag inspireras ju av människor som vågar gå sin egen väg och sticka ut. Och det jag har lärt mig i livet är att om man ska man bli bra på någonting så ska man hitta någonting man brinner för och utveckla det till max. Problemet för människor idag är att de inte vet vad de brinner för. Jag är övertygad att de flesta människor har någonting som de kan utveckla och bli hyfsat bra på. För min del har det varit journalistiken och det jag gör idag. Jag har valt att fokusera 100% på det för att jag älskar att göra det jag gör. Även om det är motigt stundtals. Men det har också gjort att jag har ett stort genomslag. Jag har en stor plattform idag. Jag kanske har lyckats på ett sätt som andra inte har gjort. Och jag lyckas leva på det jag gör. Men jag tror att många är väldigt vilsna och måste på något sätt hitta rätt i det. Och det är jävligt svårt. Och sen finns det ju många då som håller på med sådana här inspirationsföreläsningar. Det kanske du gör. Är du en sån som håller på med inspirerar andra och ut sånt? Ja, men det tycker jag. Det är väl det hela den här poddens syfte är. Ja, precis. Och jag tror att de som verkligen blir framgångsrika är sådana som aldrig gått på en inspirationsföreläsning utan det är de som är ute i verkligheten och gör saker. Fråga Imra Kamprad hur många inspirationsföreläsningar han gick på. Fråga Ingvar Stenmark hur många inspirationsföreläsningar han gick på.
Sen säger jag inte att det är dåligt, jag tror det är bra att man kan liksom så, men jag har varit på några sådana. Jag har jobbat på olika företag och jag tycker inte det aldrig riktigt har gett mig någonting. Du får komma på framgångsshow istället. Ja, jag får väl göra det. Då får du se om du kan... Nej, men de som det ger mest tror jag är de som håller i de här inspirationsföreläsningarna. Faktiskt. Ja, men du får... Nej, men det är klart att det är säkert jättebra. Men... Det vill säga, man kan heller inte så här... Som du gör nu, kan jag höra lite... Jag generaliserar. Grann. Generaliserar och slänger allt över en kant. Och det kanske är en retorik, men jag kan ändå höra, det var därför jag känner att jag vill gå in och säga, för att jag hade gillat om du hade sagt så här att, nej men ta exempel när du pratar om invandringen, säg så att så här är det, men sen så finns också den här delen, eller så här med typ inspirationsföreläsningarna, så här är det där, men sen inspirationsföreläsningen, det är ju så här egentligen, du går till någon person som pratar om någonting som folk gillar. Det är ju en inspirationsföreläsning. Ja. Och då finns det ju 1 miljard sådana forum. Ja, ja, och då precis. Är allt skräp. Nej, jag skojar lite också och generaliserar det. Men jag tror att alla har väl potential att utveckla sig. Så här, men jag tror att det spelar ingen roll hur många inspirationsföreläsningar man går på om man inte hittar det man... Alltså, man måste på något sätt i sig själv hitta det man brinner för. Och... Det är jävligt svårt och vad man vill i livet, vad man blir lycklig av. Vissa kanske inte vill göra karriär överhuvudtaget. Kanske blir lycklig av att liksom ha vanligt jobb och mest ägna sig åt sin familj till exempel. Då är det man ska göra. Men jag tror man ska, om man ska bli bra på något, då måste man först pinpointa verkligen vad det är man vill göra. Och sen ägna full kraft åt det fullt ut. Det ser man ju på de som är framgångsrika. Alltså det är envetna jävlar som aldrig någonsin ger sig. Oavsett om det är inom näringslivet eller om det är idrott. Och det är ofta kan vara ganska säregna personer som folk tycker är lite kufaktiga. Men som har en idé som de vägrar släppa. Så de bara kör och kör och kör. Medan andra tycker att de är jävla idioter och det kommer aldrig gå. Så känner jag ju lite med det jag har gjort. Jag vet inte hur många som har suttit på SVT och skrattat åt mig och vad jag håller på med. Men helt plötsligt har jag 3,4 miljoner visningar på ett reportage som inte ens Uppdrag granskning kommer i närheten av. För egen kraft som jag har gjort med en iPhone. Och våga misslyckas. Våga misslyckas så in i helvete. Det tror jag, man är alldeles för rädd för att misslyckas. Man är rädd för att det ska gå åt helvete. Men det värsta som kan hända är att det går åt helvete. Och då får man börja om från början. Man har bara ett liv. Man måste våga misslyckas. Är det någonting som du har gjort? Eller så som du verkligen ångrar att du har gjort? Ja, det är väl jättemycket mitt liv jag ångrar. Men som jag inte är så sugen på att gå in på. Dumheter man gjort i sin ungdom och sådär. Ibland har jag snackat lite för mycket. Haft en lite för stor käft, vilket jag fått äta upp ibland. Jag kommer ihåg, om jag ska dra en anekdot så kan jag dra en ganska rolig anekdot som jag tyckte var rätt jobbig då. När jag jobbade på SVT Debatt i Almedalen och skulle dra in gäster till SVT Debattsprogrammet. Och så hade jag kontakt med Björn Ranelid som skulle medverka i programmet. Och så skulle jag bara ringa och kolla. Så här, vi satt på redaktionen allihop och så måste vi... Ja, jag tänkte jag ringer och kollar bara så han är klar, så han kommer nu ikväll då. Och så ringde jag Björn Ranelid och så snackade jag lite med honom och så vräkte han ur sig så mycket konstiga saker. Så han, du vet, om man inte känner honom så tror man att han är världens mest egocentriska, men alltså narcissistiska, och han säger saker som man är helt absurda. Och så trodde jag att jag hade lagt på, stängt av telefonen och så vände jag mig till redaktionen. Och så säger jag liksom något i stil med att jag pratade med Björn Ranelid precis. Han sa det här och det här och det här. Alltså den mannen är inte klok någonstans. Och så det är lite så. Och så kollar jag på telefonen. Jävla, samtalet är igång. Aj, aj, aj. Och så lyfter jag upp luren. Hör du mig fortfarande? Ångest. Och så säger Björn Ranelid. Jag hörde allt vad du sa. Jag kommer aldrig medverka i ert program ikväll. Och då började jag liksom, jag lyckades tjata in honom och liksom så att han kom ändå. Men det var så här,
Ja, ibland låter man käften gå för mycket. Och det har väl varit lite genomgående i mitt liv att jag har svårt att hålla tyst ibland när jag kanske borde hålla tyst. Men jag hade nog kanske haft ett tråkigare liv om jag hade gjort det också. Vad säger din familj? Vad säger din fru? Säger hon så här att ska du inte tagga ner lite nu eller jag orkar inte med tilldrev? Nej, hon har faktiskt aldrig sagt det. Hon vet nog att detta är så viktigt för mig. Så även om hon skulle önska kanske att jag gjorde något annat så känner nog hon någonstans att detta är det jag måste göra. Jag vet till och med någon gång så sa, när jag sa att jag sa själv, nej nu kan jag vet inte hur jag ska hålla på med det här längre, jag kanske måste lägga ner det, det blir för mycket nu. Då tittade hon på mig så sa hon, ja det kanske du tycker, men helt ärligt så tror inte jag att du är klar med detta än. Och det hade hon rätt i. Jag var inte klar med det. Mm. Vad önskar du att du hade vetat tidigare i livet som du vet idag? Ja. Vad jag önskat att jag vetat tidigare i livet som jag vet idag? Ja, resultatet på olika fotbollsmatcher. Vilka hästar som vinner olika lopp. Ja. Det hade varit jävligt skönt. Det hade varit bra. Nej, men när man var, det hade varit ganska skönt när man var ung och orolig. Och undrar hur saker och ting ska bli när man blir äldre. Att man någonstans där visste ändå att saker och ting kommer lösa sig. Så även om det känns jobbigt eller du oroar dig mycket för framtiden. Så kommer det lösa sig på ett eller annat sätt. För det är ju, människor går runt med oro. Framförallt ungdomar går runt med en ständig oro om alltså vad som händer i samhället och vad de ska bli när de växer upp och hur det ska gå med vad de ska leva på, var de ska bo och tänker på familj och barn och allt sånt. Kanske veta lite mer saker som man, jag oroade mig mycket för när jag var liten, vad fan ska jag bli för något, vad ska jag göra, hur kommer det gå, alltså så. Mycket sådana tankar alltså. Ja, men det tror jag de flesta har. Och kanske man kunde, om man kunde fått någon hint om att nej men saker och ting kommer lösa sig. Inget du tänker på kommer bli verklighet för det kommer bli något helt annat. Mm. Ja, för fan. Jag gick ju en termin på Chalmers. Det var jävligt konstigt. Helt civilingenjör. En jättefin skola väl? Ja, jättefint, men det var ju så långt ifrån mig som det går. Och jag vet inte riktigt varför. Jag tror jag sökte in där för att jag hade många kompisar då som sökte in, som blev civilingenjörer. Och jag var lite vilsen och så tänkte jag, men då kanske passar mig också. Även fast jag innerst inne visste att jag var, det inte passar mig överhuvudtaget, utan jag var mer för att skriva, jag ville göra film och lite sånt där. Och att jag kanske skulle lyssna lite mer på vad jag känner här inne än vad andra människor då i min närhet kanske gjorde då. Och det tror jag är kanske också en lärdom för många, att man, om man pratar om det här, hur man lyckas med i livet och med, alltså oavsett om det är karriär eller idrott eller vad det är, att kanske se till sig själv och sina egna förväntningar istället för andra människors förväntningar på en. För det kan jag känna att jag kanske hämmades lite av, för att det var ingen som kanske förväntade sig att jag skulle bli journalist. Folk kanske ville att jag skulle bli, utbilda mig till ingenjör eller jobba med något sånt här som jag egentligen tyckte var jättetråkigt. Och istället för att en gång bara säga nej men jag ska utbilda mig till journalist eller jag ska läsa medie- och kommunikationsvetenskap, så slösade jag bort ett halvår, eller det blev ett år till och med, på Chalmers som var helt waste. Det året hade jag kunnat vara utan. Och hade jag lyssnat på mig själv så kanske jag hade haft, inte behövt slösa bort ett år av mitt liv på det. Så visst finns det sådana saker som man kanske önskar att man hade vetat innan. Om du skulle rekommendera att göra någonting varje dag i 7 dagar, en sån här utmaning, vad hade det varit för något? Gå en mil i skogen. En mil i skogen varje dag? Mm. Vad ger det för något? Ro, sinnesfrid och ja, fysisk utmaning. Det är ingen så svettig, men gå i högt tempo en mil i skogen varje dag.
Det mår man. Det har, utan mobil, utan... Ja, det har fått mig att må otroligt mycket bättre. Få frisk luft i lungorna. Lite flåsträning. Hålla högt tempo i backar. Så hitta någon sån här utomhusstation där man kan träna lite och göra lite chins och armhävningar och sånt där. Det har fått mig att må mycket bättre. Mm, jättebra, superbra grej. Har du någon dokumentär att rekommendera? Mm, det har jag. En av de bästa dokumentärerna jag har sett är ju den här, vad fan heter den? Den heter The Child Murders at Robin Hood Hills. Child Murders at Robin Hood Hills. Tror jag den heter. Okay. Det handlar om barn som mördas och några, och jakten på mördarna. True crime. Jag tror jag har så här högsta betyg på IMDb. Mm. Jag älskar ju true crime. Vi skriver det här också i poddbeskrivningen. Den måste jag kolla på. Det lät, du har inte berättat mycket, men det lät ju väldigt intressant i alla fall. Ja. Om du rekommenderar alla att göra någonting 10 minuter varje dag då? Hade det varit? 10 minuter varje dag. Ja, släpp mobilen 10 minuter varje dag. Nej. Jag vet inte. Nej. 10 minuter. Det kan vi nog skita i. Vi skiter i den. är det något mantra eller någonting som du lever efter? Är det någon som har kommit fram till dig och sagt någonting som du har tagit med dig och liksom du har med dig? Om man inte har några om man inte har några fiender när man dör, då är det ett tecken på att man aldrig har stått upp för något. Tänker du på det varje dag? Nej, men jag tänker på det ibland. Det är, när man sticker ut, när man står upp för saker, när man gör sig lite obekväm, då kommer man få fiender. Så det är. Sen är det ju skönt om man har fler vänner än vad man har fiender. Och det upplever ju att jag har. Hur står du emot? Har du några tips eller någonting? För att alla små som stora åker ju på näthat och sådana bitar. Och how you handle haters. Har du några tankar på det eller några tips hur du bemästrar det? Jag försöker att inte bemöta hat med hat. För om man blir hatisk mot de här människorna, och jag blir hatisk mot de här människorna som ger sig på mig eller kritiserar mig eller skriver dumma saker, då blir jag uppfylld av hat och ilska, så, och det bryter till slut ner dig. Utan jag försöker vara rationell. Jag hanterar de här människorna som ett problem som jag kommer behöva hantera på olika sätt, och så försöker jag vara väldigt rationell i hur jag tänker kring det och välja rätt väg i olika situationer, men inte uppfyllas av hat. Det hat som de visar mot mig. Utan jag försöker vara rationell, och det är svårt ibland när det är fruktansvärda saker som skrivs. Men om man själv börjar fyllas med hat, då går det inte bra. Det är samma sak som om du är MMA-kille och gått många MMA-matcher och sådär. Du kan inte gå ut och hata dina motståndare. Då kommer du förlora. Du måste vara smart, du måste tänka rationellt. Om du går ut och bara liksom är fylld med hat och vrede, då kommer du bara stå och veva i några minuter och sen vara helt död och inte orka göra något. Så det är... Och det är något jag liksom har kommit fram till själv, för det har funnits tillfällen när jag verkligen har avskytt människor som har skrivit saker till mig eller hoppat på mig på olika sätt. Men för att jag ska kunna leva med det här, då måste jag bortse från de känslorna. Har du hört vad Nelson Mandela gjorde? Han gjorde mycket. Han gjorde mycket. Nej, men han satt ju inne i fängelse i 17 år och torterades och behandlades väldigt, väldigt illa av fångvakterna. Mm. Och sen var det ta bara vid ett läge så var det så att han hade fått beordran att gräva en grop, så han grävde en grop och till sin egen grav, och sen trodde han att de skulle mörda honom, så la han sig där i och så ställdes alla fångvakterna och pissade på honom istället. Så han förnedrades på så här jättemånga olika sätt. Men sen när han blev president för Sydafrika, så
måste jag bara ta det. Visst blev han president? Jag säger fel här. Ja, ja. Nej, han blev inte president, eller hur? Han blev typ ledare. Nej, ja, jag kan dra den så att jag inte säger någon så här tok fel på den. Ja, men då var han president, ja. Men sen när han blev president då, på Sydafrika så hade han stor, så här, stor middag för alla som skulle liksom hylla honom. Och längst fram så hade han satt flera av de här fångvaktarna som hade pissat på honom och torterat honom. Och då fick han frågan, varför har du satt dem här? Och då sa han det att om jag inte hade gjort det hade jag inte kunnat gå vidare. Så han blev verkligen tvungen att bemöta allt det här hatet med kärlek istället för att kunna förlåta. Jag är tvungen att förlåta dem. Mm. Den i alla fall, när jag hörde den inspirerade den mig istället. När jag hörde den första gången då ringde jag upp, för jag hade två personer som har betett sig sjukt illa mot mig. Som jag kände verkligen så här rent hat till. Alltså extremt hat. Mm. Fått så här kniven i ryggen inkörd 2,5 decimeter och vriden. Och jag blev så här, ja, och kostat flera år av lidande. Så att, men då ringde jag upp båda två. Och sa bara att jag släpper allting nu. Och då, var det skönt då? Ja, men det var skönt. Det var jätteskönt. Det var jätteskönt. Har du själv hat mot Robert Aschberg? Nej, jag ser honom som en person som jag kommer behöver hantera på olika sätt. Jag har inget hat mot honom. Jag, som sagt, jag försöker tänka rationellt att jag får hantera honom på bästa sätt. Jag vet inte om han har hat mot mig. Han har gjort vissa saker som jag inte kommer glömma. Han har spridit vissa lögner till exempel. Eller har anklagat mig för saker som jag inte har med att göra. Men det finns inte så mycket jag kan göra. Jag kan göra åt det. Jag har förklarat mig. Han hängde ut mig i ett program i Trolljägarna. Och anklagade mig för absurda saker som jag inte har någonting med att göra och som man inte hade några bevis för heller. Sen hade det programmet gjorts i till exempel Uppdrag granskning, då hade jag ställt upp på en intervju. Men så, för de är mer seriösa. Men det här programmet var så vinklat att det skulle aldrig gått igenom. Det skulle aldrig fått släppas på SVTs Uppdrag granskning, det programmet som han gjorde, för det var så mycket faktafel. Men ja, samtidigt... Jag ser inte honom som en stor spelare längre. Han var stor förr, men han har nästan ingen publik längre. De har nästan inga tittarsiffror. Så jag är inte speciellt orolig för honom. Hur ser framtiden ut? Jag kommer fortsätta göra det jag gör. Jag kommer försöka göra mer av inspelade reportage, så som jag gjorde med den här mannen i Trelleborg. Jag kommer fortsätta göra livesändningar, men jag kommer fokusera på att göra mer kanske bearbetade reportage också. Jag kommer fortsätta vara en nagel i ögat på vissa inom etablissemanget. Jag kommer liksom inte ge mig på det sättet. Så jag kommer fortsätta göra det jag gör, fast på ett lite annat sätt framöver. Har du någonting kul att se fram emot förutom det här? Ska inte åka till Spanien och dricka glögg? Jag ser fram emot corona att ta slut. Det har varit jävligt trevligt. Men det vet man ju inte. Nej. Jag ser fram emot när allt är summeras om 1 eller 2 år. Sveriges strategi. Jag tycker det är så fruktansvärt med alla äldre människor som ligger och dör på våra äldreboenden idag. Eller på sjukhus och helt ensamma utan släkt och vänner. Och jag har vi gjort fel där? Vad sa du? Har vi gjort fel där? Ja, vissa saker kan jag inte uttala mig om. Jag kan inte säga ifall det är rätt eller fel att inte stänga ner så som andra länder har gjort. Men däremot, vad man vet är ju att mycket kunde undvikas av de här dödsfallen på våra äldreboenden om vi inte hade haft Folkhälsomyndigheten som gått ut och förringat det här med till exempel ansiktsskydd, visir. För mig är det helt absurt att man går ut och säger att sånt inte hjälper. Med en gång när sånt här händer så ska alltså skyddsutrustning ska på personalen som jobbar på våra äldreboenden och på sjukhus. Så i den, och det anklagar jag Anders Tegnell för. Jag tror att det kommer sluta med att folk kommer anse att han har blod på sina händer när detta summeras ihop. För det är så många liv som hade kunnat räddas ifall vi hade haft skyddsutrustning. Ifall de har gått ut med rekommendationer att nu ska vi ha skyddsutrustning på alla äldreboenden. Nu går personal runt
utan skyddsutrustning. Och även på sjukhus. Så det finns sjukhus där personalen inte använder skyddsutrustning när de träffar personer inom riskgruppen. Min mamma fick ont i örat häromveckan, jätteont, så hon behövde söka läkarhjälp. Och så ringer hon och får en tid då på sjukhuset där hon bor. Men så vill hon försäkra, eftersom hon är i riskgruppen, så vill hon försäkra sig om att den läkaren som ska undersöka henne då använder ansiktsmask. Och då säger läkaren, vi använder inte det här. Nej, varför inte då? Nej, vi har inga symptom. Ja, men nu är det ju bevisat att folk smittar utan symptom. Och du träffar ju sjuka människor hela dagarna. Ska du stå nära och undersöka mig i öron och näsa, svalg och utan skyddsutrustning? Ja, vi tror inte på att det inte att det smittar om man inte har symptom. Och så är det, för mig är det helt galet att man inte använder skyddsutrustning. Men jag tycker faktiskt att den är väldigt märklig också. Framförallt om man har gått ut och sagt att det inte hjälper. För att jag hörde bara idag typ att SAS hade gått ut med att alla som ska flyga måste ha på sig ansiktsmask. Och då blev jag så här, ja, men myndigheten sa ju att det inte hjälper. Ja, men, varför går ens ett flygbolag ut med och säger att det blir lite grann... Ja, men det är så, och jag, det är ju Anders Tegnell, han... Det är en arrogans hos honom som jag inte kan med. Jag förstår inte hur han är så hyllad. Ja, men det är väl också han har stab så... bakom honom. Alltså det är ju många. Men det är ändå han som står där och säger detta. Och han intervjuas över hela världen. Och om man summerar vad han har sagt så har han haft fel nästan allting han har sagt hittills. Och sen säger jag säger inte att man ska stänga ner ett samhälle, men det finns vissa saker som man måste göra. Ibland måste man ta det säkra före det osäkra. Till exempel när det gäller skyddsutrustning. Han har stått och sagt att det inte hjälper. Det är så jävla märkligt, för i hela världen så hjälper ansiktsskydd, men inte i Sverige tydligen. Jag får inte ihop det. WHO går ut och säger att det hjälper, men Anders Tegnell säger att det inte hjälper. Folk har jättestort förtroende för honom, jag har inte det. Jag tror att han killgissar väldigt mycket. Killgissar? Har du inte hört uttrycket? Jo, kanske någon gång, men jag brukar inte använda mig. Det är ett uttryck för självsäkra män. Okay. Som kanske gissar de saker som man inte har någon koll på. Jag förstår. Ja, hur en stereo funkar eller hur man bygger ihop en bil och hur man bygger ihop en grill. Ja. Så gissar man utan man har någon aning. Ja. Om du skulle få välja en låt att gå ut, eller vi gör så här frågan. Om det är så att man vill komma i kontakt med dig eller följa dig, hur gör man då, Joakim? Då går man in på min Facebook-sida och så trycker man gilla eller följ. Om man inte gillar mig så kan man trycka följ, då behöver man inte skämmas. Nej, precis. Och där så är det uppdateringar, det inlägg och man ser egentligen allt du håller på med. Ja, precis. Och det är där jag lägger ut mina reportage och mina texter. Och jag tycker det är kul om även de som inte har samma åsikter som mig ändå kan ta del av det jag gör och försöka liksom... folk får jättegärna kommentera oavsett... om man tycker om mig eller om man inte tycker om mig. Det är en sak som jag stör mig lite på idag, att folk blockerar människor kors och tvärs. Varenda Stefan Löfven blockerar folk på sin Facebook-sida, på Twitter, alla politiker håller på och blockerar människor hit och dit. Och jag vet att det är en debatt om mina kommentarsfält och att det skrivs mycket skit där, både från någon som gillar mig och de som inte gillar mig. Jag väljer ju att inte blockera någon eftersom jag anser att det inte är min rätt att göra det. Jag ska inte bli en sån som tar bort människor, blockerar människor bara för att jag inte tycker om deras åsikter och sådär. Du som Jesus? Nej, det är jag nog inte. Men just där så tycker jag att om du... Du har sett den debatten om mina kommentarsfält. Jo, det har jag gjort. Jag har sett att absolut, en stor debatt där. Ja, och det var ju det som trolljägarna handlade mycket om också. Och det, jag kan ha för fan 10 000 kommentarer i mina kommentarsfält. Och sen är det då vissa som inte kan uttrycka sig. Och skriver skit både om andra eller om mig då. Men jag tar inte bort det i vilket fall. För jag anser att så länge det är inom lagen, så för länge folk håller sig till lagen, så har de rätt att uttrycka sig. För yttrandefriheten är det viktigaste vi har. Och jag har svårt för att vara en sån som går in och ska vara smakdomare vad folk ska tycka eller tänka. Jag tar inte ens, folk skriver de värsta sakerna om mig, jag tar inte ens bort det. Läser du kommentarerna? Mindre och mindre, mer sällan.
Det, dels är det ju nästan övermäktigt att göra det, men nej. Allt mer sällan så läser jag i mina kommentarsfält. Ja. Så. Så då går man in på Facebook och man ska se vad du gör mera. Om du skulle få välja en låt att gå ut till här, vilken låt hade det varit? Pretty Woman, Lejonkungen, Aladdin. Vad som helst utom intro till Frost. Nej, men jag skulle nog ta något med Ice Cube, tror jag. Ice Cube. Ja. Ja, då får vi höra på det här. Stort, stort tack Joakim Lamotte att du kom. Nej, hit. Så här. Gangster Rap Made Me Do It med Ice Cube. Den låten kan ni spela. Den kör vi. Stort, stort tack att du kom hit. Tack så mycket. Stort tack att du kollade på den här videon och hoppas du gillade det. Du får jättegärna göra mig en tjänst och tryck tumme upp om du gillar det och även subscriba på kanalen så kommer du få massor av härliga, grymma grejer. Tack för att du kollade.